Här är något som ni alla väntat på. Duckstar in the house. Kom igen! Jag är veteran, suttit med på flera lån. Folk ryggar tillbaka när de ser mig gå på stan. Man kan säga att Counter-Strike sätter sina spår. Jag strejfar runt i cirklar och jag hoppar när jag går. Att försöka förklara mitt intresse är i lönt. Alla andra bara skrattar och kallar mig för tönt. Men jag har formulär på vartenda gevär. Vet hur många skott de rymmer och vad vikten är. Man ska passa sig för att bråka med mig. För gillar du för mycket kommer klanen hem till dig. Ingen vet vad jag är för en tok. Har ett grymt kort som jag slog upp i en bok. Men trots att jag är elit finns det en grej jag saknar. Något jag tänker på varenda dag jag vaknar. Det är ett vapen som jag inte kan med. Och kan du något om CS kan du gissa vad det är. Jag har ingen aning om vad jag ska göra. Alla tror ju bara att det är att tuta och köra. Men hur ska jag förklara att jag bara inte kan? Vad säger jag därefter när det andra laget vann? Jag vill ej stå ensam utan klan. Måste skynda mig att öva så jag någon gång blir van. Men det är för sent, nu har allting blivit känt. Genom skrikande versaler på min IRC-klient. Jag önskar att jag kunde detta vapen som en dans. Det skulle kunna ge mig en andra chans. Men jag är långsam efter och seg. Springer efter alla andra för att inte verka feg. Fast helst vill jag nog sitta bakom lådan helt still och täcka stora ytor med min AVP-skill. AVP, ett vapen med stort V. Och tänk att få träff, vad skulle du ge? Sitta still och skaffa kill på kill. Inte skjuta BB. AVP. Sikta skjut, sikta skjut. Inte träffa något. Sikta skjut, snart så är nog maget slut. Sikta skjut, inte träffa något. Sikta skjut, snart så är nog maget slut. En ny börja server. Han never.